där. Äntligen här. Titta, han har lämnat kvar lampa åt oss. Ja, det ser ju rent och snyggt ut. Det värsta som finns det är när folk flyttar och inte städar efter sig. Jag har glömt någonting. En hel konservburk. Konstigt. Men titta, här står det någonting också. B, B, B. Folk är konstiga. Vad bra det går. Ja, visst gör det väl. Det är klart att det gör. Ja, jag menar, hjulen, de bara rullar och rullar. Brukar de inte göra det då? Ja, men tänk. En gång i världen, då fanns inga hjul. Vet du vad hjulet är? Hjulet är en uppfinning. Jaså. Man vet inte vem som uppfann hjulet för länge sedan. Men vänta, jag ska se. Här har jag någonting som jag vill visa. Håll nu. Här. Nej, men här. Jag har inte glömt bort att komma ihåg var den låg. Innan hjulet uppfanns, om man skulle flytta på tunga saker, så bar man till exempel det som var tungt på en bår mellan sig. Eller släpade det efter sig på en släpa. Eller där det fanns snö eller is, så använde man en släde eller enkla skidor. Men bördan på ryggen var ju tung ändå. Och det vanligaste var nog att man hade djur och använde dem till tunga transporter. Och hur gick det till när människan uppfann hjulet? Ja, så det vet man inte, men kanske gick det till så här. Kanske råkade en människa som släpade en tung sten för länge, länge sedan, för flera tusen år sedan, dra släpan över några runda små stockar som låg i vägen kanske. Och vad hände då, tror du? Jo, de kom underfund med att plötsligt så blir det blir lättare, beroende på att de där runda stockarna, de började rulla. Från skivor av den runda trästocken utvecklade människorna trähjulet. Och sedan allt bättre och allt hållbara hjul. Ända fram till det cykel- och bildjur vi har idag. Och i och med att hjulet har uppfunnits så var det snart slut på släpandet och bärandet när det gällde transporter. Människorna kom också så småningom på att använda hjulet där man utnyttjade naturens krafter. Vindkraft till väderkvarna till exempel, eller vattenkraft till båtar. Och överallt i samhället har sedan dess hjul kommit till användning. Tänk bara på tåg och klockor och rullstolar. Och nej, bilen det är bara ungefär 100 år gammal, men hjulet är ju en flera tusen år gammal uppfinning. Och nu för tiden har ju nästan alla människor hjul. Det är bil, menar jag. Ja, men inte du. Ja, du vet ju att han vill ha någon. Jag tycker inte om bilar. Ja, det är inte själva bilen, men jag tycker inte om de där bildårarna som sätter sig vid ratten. Som de här, till exempel. Blommande häng, ner för en backe och genom en väg. Hej, hå,
300 ägg, bum, bum, bum. Upp för en backe och in i en krön. Ner för en backe och in i ett kök. Hej, ho, in i ett kök. Ut med potatis och lök, bum, bum, bum. Upp för en backe och in i en sträng. Ner för en backe och ut på en äng. Hej, ho, ut på en äng. Och över en krampa i säng. Allvarligt talat så verkar det som om många tror att bilkörning, det är bara en fråga om att köra så fort som möjligt. Men det är ju inte, det är ju då alla olyckor händer. Galna, ja. Det är precis vad de är. Ja. Flyttlasse, han kör bra han. Ja, ja. Bara han aktar blomman. Nej, tackar vi till att cykla. Det är lagom fart för mig. Vad tycker du om hästarna, Frippe? Jo, ja, hästar, de är bra. De får i alla fall aldrig punktering. Hur långt har vi hunnit förresten? Har ni tänkt på att vi liksom sitter som i en burk med fyra hjul? Man kan få se några fler burkar. Det var så kul. Det tror jag säkert. Mm. Frippe? Bror, han vill så gärna se någonting mera innan vi kommer fram. Det kan han ju få. Visst får han det. Och då ska jag visa vad jag menar med cykling. Har du inget roligare än cykling? Cykla, det är roligt det. Det är att åka omkring en far som ger en tid att hälsa på människor, eller kor, eller hundar, och tänka fina tankar. Och gärna stanna upp lite lätt och titta sig omkring och upptäcka saker och ting. Det ser du. Såg du vad Jenny hittade sen hon lärde sig cykla? Jag aldrig har jag sett en träros som lammkrok fast jag cyklar. Hörru Fredriksson. Varför har du tre par glasögon?
Jo, jag har, ett par har jag när jag läser, förstår du. Ett par har jag när jag tittar på mina bilderburkar. Och ett par har jag när jag letar de andra. Ja. Ibland har jag två par. För då tror jag att jag ser dubbelt så bra. Nej. Man trött man blir på det här skakandet. Ja. Jag tror att jag tar en liten lur, Märta, va? Ja. Gör det. Oj. Så. Tre par glasögon. Har han somnat? Sover du? Synd, jag som hade velat sett mera. Det... Men var inte ledsen för det nu. Det kan jag ordna. Ja, låt honom sova bara. Han har hållit på att packa i nästan 4 veckor nu, så han är så trött. Du hjälpt honom. Mm. Vi ska flytta ihop, förstår du? Yes. Men vad är dina saker då? De? Ja, de är redan flyttade. Alltihop är redan där. Det gick ganska fort faktiskt. Men jag har ju inte en massa burkar heller. Nej. Nej, just det. Ja. Vad ska vi ta? Vi fortsätter väl med uppfinningarna ur den här jullådan eftersom den är öppnad. Ja, ja. Jag ska visa dig hur jag åker till min vän Johanna som bor ganska långt ifrån mig. Jag tog sparken vid sängen och åkte ut i hallen. Där tog jag pappas paraply och flög ner för trapporna. När jag kom ut tog jag skridskorna till busshållplatsen. Det kom ingen buss. Men en liten bit fick jag åka med mormors lilla kråka. Sen tog jag en barnvagn och åkte 4 hållplatser. Sen tog jag karusellen och åkte häst ända bort till Långa Backen. För Långa Backen åkte jag tefat. Det var inte mitt tefat. Så därför åkte jag på en smäll. Flera 100 meter. Sen var det bara djupa skogen. Genom djupa skogen åkte jag hiss. När jag kom fram till Johannas hus tog jag en tax upp för trapporna. Jag ringde på och Johanna öppnade. Hej, sa jag. Hej, sa Johanna. Och så gick vi in.
den där flickan. Det är fel. Drömma och fantisera. Det är väl ett härligt sätt att resa. Ja, vad skulle man göra utan fantasi? Fantasin, det är ju den finaste uppfinningen som finns. Och utan fantasi skulle ju ingen komma på några uppfinningar alls. Nej. Nej. Titta, nu är vi snart framme. Det där, jag känner igen den där björken där borta. Jag har hunnit en gång. Jag går. Stopp! Se upp! Oj då, jag drömde visst. Är vi på rätt väg? Ja, ja. Då. Det kan komma fel. Lasse kör så bra. Ta det försiktigt nu, Frippe. Du är ju så söt. Jag drömde att vi höll på att flytta. Ja, det gör vi också. Men jag hade drömt om att man kunde drömma. Och julen var bra. Ja, då, de går jättefint. Mm. Ja, Julia. Det var det vi höll på med. God jul. God jul. God jul. Alltså, det var inte den sortens jul. Jag menar julen som uppfinning. Och det var det som jag hade. Ja. Men din egen uppfinning då? Burkarna. Vad ska du göra med dem? Tänk om du skulle sälja dem. Du skulle bli rik. Du kanske skulle få det jättebra. Sälja burkarna? Jag? Här säljs inte en burk. De ligger där de ligger i lådan. Jag vill höra dem. Och förresten så har jag aldrig i hela mitt liv haft det så bra som jag har det just nu. Är vi inte framme snart? Jo, det är vi väl. Jag tycker vi har suttit så länge. Det börjar dra i öronen här också. Gör det. Jag ska väl ha. Jo då, här finns. Så. Och så en till. Och så är jag hjälpt. Vänta, ska se. Det är väl märkvärdigt. Så. Här ska vi ha. Det är ju fantastiskt. Jag själv förstår jag ingenting. Märta! Ja? Kastanje, min lyckonöt! Nu förstår jag att vi kommer att få det bra på nästa ställe. Det här är en turnöt. Det var det. Vad säger du? Frippe, vad allt har inte du i dina fickor? Ja. Vet du vad jag har i den här? Nej. Hål. Du, det bästa var ju det här, den här turkastanjen. Den kanske är värd en kastanjevisa. Ja! Ja. Vänta. Jag ska bara... Ta det lugnt. Oj, det var inte minnet. Upp igen. Nu ska vi till här. Så, ett gång. Så. Vi fyller bara den här. Så. Nu ska vi se. Där. Lås det. Ja, mellan mål i skuggan av en jättestor kastanj ser man uppe hela himlen kastanjeblad. Det ser ut som ett rum. Ska man räkna alla grenar får man stanna hela dagen. Ska man räkna alla kvistar får man tälta här. En miljon ungefär.
man räkna alla bladen får man stanna tills i höst. För då har de fallit av, då blir det jättelätt. Man kan räkna till ett. Det är ganska svårt att tänka sig att hela detta träd har varit litet och fått plats i en kastanjenöt som får plats i min hand. Om vi stoppar den här nöten i en kruka i vårt rum, tror du då det växer upp ett nytt kastanjeträd? Min turnöt. Snart framme. Skulle du vilja ta det där först? Hej! Hej! Är du som ska flytta in i Anderssons våning? Ja, det är jag. Det är alltså det är Märta och jag. Just det. Har du några barn? Vad sa du? Har du några barn? Nej, tyvärr. Men jag har många vänner som är barn. Jaha. Kan vi hjälpa till? Ja, gärna. Jättebussigt. Vill ni göra det? Det är så mycket här. Märta, ja. det här verkar lovande. Det här. Visst gör det. Tack ska ni ha. Oj då. Inte så tungt, va? Kan du ta med det? Kan du? Nej, det är hemskt.
sociala mål.